Linnea och Emily, vi har kört kostföreläsning på förmiddagen, kommer fortsätta nu på eftermiddagen. Vad är det ni går igenom? Ja, det stämmer bra. Vi går igenom väldigt basic, vad vi behöver äta för att klara oss på en dag och vad de olika näringsämnena gör med kroppen. Ja. Vad som är bra att äta, vad är ett bra mellanmål till exempel, vad som är bra vid träning att äta. Ja. Och lite varför vi behöver just kolhydrater, fett och proteiner. Ja. Har några exempel på just vad som är just bra att äta? Vad som är bra att äta, man bör ju följa rekommendationen med tallriksmodellen. Du ska äta en tredjedel grönsaker, kött och ja, som är man ishockeyspelare så är det bra att lägga på lite kolhydrater. Och så försöker vi få in att det är viktigt att ha flera mål på dagen, att vi har frukost, lunch och middag och även mellanmål. Och att man inte glömmer sin frukt och grönt, för det är väldigt viktigt.